Ja, tjena. Det blir ett nytt litet pressstopp från SAH70. Och jag kan sätta igång direkt. Jag vill bara säga det att det här är alltså igen från Expressen som förvånar mig. Ja, det förvånar mig så tillvida att de skriver och lägger in faktiskt med sina egna skribenter och krönikörer texter som ju har förankring i verkligheten. Men det är klart. Men sen så balanserar ju Expressen upp det med 90% PK för att hålla alla de sidorna till lags. För det är väl mest de som köper en sån där blaska. Jag gör det inte. Men däremot så drar jag mig inte för att om det är någonting som är bra de trycker, då citerar jag det här och jag återger som man ska källan. Det vill säga att det här är från Expressen 4 december och det är Anna Dahlberg som har skrivit. Och hon är faktiskt många gånger riktigt vass, riktigt duktig. Bland alla de andra stollarna där så undrar jag faktiskt hur hon klarar av att vara där. Jag ska inte räkna upp några namn, men jag tror att ni vet vilka jag tänker på. Strunt samma, hon har skrivit en jättebra artikel som jag här ska be att få citera. Och det handlar om hur Energimarknadsinspektionen anger hur elpriset påverkas. De säger vi får prisvariationer. Miljöpartiets språkrör Åsa Romson lovade 2014 att flera kärnkraftsreaktorer skulle stängas under mandatperioden. Denna vinter har det blivit väldigt påtagligt hur sårbart det svenska elsystemet har blivit med bara halva kärnkraftsflottan kvar i drift. De rödgröna vill inte längre kännas vid att de aktivt drev på den förtida avvecklingen av 4 kärnkraftsreaktorer. Men så lätt ska de inte undslippa ansvar. Låt oss gå tillbaka till valrörelsen 2014. I sitt valmanifest lovar Miljöpartiet att flera gamla kärnkraftsreaktorer ska stängas under den kommande mandatperioden. Att frågan har högsta prioritet framgår av den energiuppgörelse som MP och S ingår redan 2 veckor efter valdagen. Alltså 1 oktober 2014. 2 dagar innan den nya regeringen presenteras. Det är rätt otroligt det hon skriver. De centrala delarna i överenskommelsen är ett stopp för Vattenfalls planering av ny kärnkraft. Istället ska det statliga bolaget användas för omställningen mot förnybar energi. Effektskatten på kärnkraft höjs kraftigt. Liksom säkerhetskraven. I SVTs rapport samma kväll framträder en mycket nöjd Åsa Romson för Miljöpartiklarna. Vi ska säkerställa att det stängs kärnkraftsreaktorer under den här mandatperioden och det kommer också att bli så, sa hon ordagrant. Att regeringen inte väljer att stänga reaktorerna genom politiska beslut förklarar Romson med att det skulle innebära att, citat, staten måste betala en massa pengar till energibolagen, slutcitat. Till en början protesterar Vattenfall öppet mot de här nya diktaten om att straffa ut kärnkraften. Bolaget har inga planer på att stänga några reaktorer under mandatperioden, det låter man meddela. Och de menar också att kärnkraften redan bär sina samhällsekonomiska kostnader. Men ledningen får snart veta sin plats. Miljöpartiet gör klart att Vattenfalls uppgift är att, citat, att verkställa det som regeringen beslutar, slut citat, och att det inte finns plats för någon kritik. Därefter tar den rödgröna regeringen ett fast grepp om styrningen av Vattenfall. En statsrådsgrupp bestående av 4 ministrar, Mikael Damberg, Åsa Romson, Per Bolund och Ibrahim Baylan sätts samman i syfte att göra Vattenfall ledande i omställningen mot förnybar energi. Ett av de verktyg som används är att bryta ut delar av Vattenfalls styrelse. 2 nya styrelseledamöter ska säkerställa rätt kompetens. Däribland professorn och kärnkraftskritiken Thomas Kåberger. Den som vill veta mer om hur den rödgröna regeringen satte press på Vattenfall kan lyssna på podcasten Solcellskollen
från den 24 april 2018. Jag repeterar, solcellskollen, april 2018. Där skryter Miljöpartiets dåvarande energipolitiska talesperson Lisa Nordin om hur regeringen med hjälp av informell styrning förmådde bolaget att skifta fokus till 100% förnybar energi. Orosmålen hopar sig nu inför de kommande vintermånaderna. En bränsleskada har upptäckts i Oskarshamn 3 som är Nordens största elproduktionsanläggning. Med facit i hand så kan man konstatera att Åsa Romson fick rätt och infriade sina löften till väljarna. Sammanlagt har 4 reaktorer avvecklats i förtid sedan 2014, Oskarshamn 1 och 2 samt Ringhals 1 och 2. Jag inflikar, lyssnar du nu, Strandhäll, så att du vet hur många det gällde. Jag tänkte faktiskt häromdagen att varför fick en hårfrisörska ta hand om frågorna om kärnkraftsavfallet? Ja, men hon är ju hårfrisörska. Så hennes merit kanske var att hon fixade håravfall innan. Och då, ja, då är man tillräckligt kvalificerad i en svensk regering. Nej, nu vart jag offside igen. Så att, tillbaks till Anna Dahlbergs utmärkta text. Alltså, Oskarshamn 1 och 2 samt Ringhals 1 och 2 är avstängda. Så varför tar inte de rödgröna partierna åt sig äran för avvecklingen? Svaret kan enklast sammanfattas så här. Operationen lyckades, men patienten dog. Denna vinter har det blivit väldigt påtagligt hur sårbart det svenska elsystemet är med bara halva kärnkraftsflottan kvar i drift. Det finns många orsaker till prischocken på el. Sverige är en del av den nordiska och europeiska elmarknaden och höga priser på naturgas och utsläppsrätter smittar därför även på oss. Men de stängda reaktorerna har förvärrat en redan pressad situation. Det handlar inte bara om att stora mängder planerbar elproduktion i södra Sverige har fallit bort. Med färre kärnkraftsreaktorer har dessutom överföringskapaciteten i elnätet försämrats. Sverige är för närvarande indraget i ett elbråk med grannländerna. Eftersom vi inte längre klarar av att leva upp till EU-kravet på att minst 70% av nätkapaciteten ska kunna användas till elhandeln mellan länder. Orosmålen hopar sig nu inför de kommande vintermånaderna. En bränsleskada har upptäckts i Oskarshamn 3, som är Nordens största elproduktionsanläggning som sagt. Om den skulle behöva tas ur drift tillfälligt kommer det att få långtgående konsekvenser. Tyskland stänger dessutom ytterligare 3 kärnkraftverk vid nyår redan. Det är helt otroligt. Förra vintern sattes det oljeeldade Karlshamnsverket, den sista livlinan i elsystemet, i förhöjd beredskap vid 7 tillfällen och vid ytterligare 3 tillfällen beordrades den till minimikörning. Det var ändå en mild vinter. Så vad händer om denna vinter blir smällkall? Svenska kraftnät försökte i veckan att formulera ett slags svar på den frågan. Myndigheten konstaterade att det kan bli svårt att importera el vid behov om vädersituationen är densamma hos grannländerna, som ju också är allt mer beroende av vindkraft. Om inte effektreserven i form av Karlshamnsverket skulle räcka så är nästa steg att stänga av elen i den del av systemet, så kallad manuell frikoppling, förklarar Svenska kraftnät. Detta kommer, citat, troligtvis inte, slutcitat, att ske denna vinter. Och det säger driftschefen Pontus Demare, men det är inte uteslutet. Så små är säkerhetsmarginalerna i det svenska elnätet. Sverige har alltså försatt sig i en situation där leveranssäkerheten i elsystemet kan ifrågasättas
och där företagare i Sydsverige tvekar kring att expandera sin verksamhet på grund av de höga elkostnaderna. Mot den bakgrunden är det kanske inte så konstigt att de rödgröna numera vill distansera sig från stängningen av reaktorerna. I synnerhet Socialdemokraterna tvår sina händer och pekar mot ägarna och den bristande lönsamheten för kärnkraften. Det var marknaden som stängde kärnkraften. Den rödgröna regeringen har inte med saken att göra, nej då. Ja, det är ju en bekväm position, men den övertygar inte. Som framgår i tidigare text så styrde den rödgröna regeringen utvecklingen i önskad riktning med järnhand. Efter att Vattenfall hade fattat ett avgörande beslutet i april 2015 att stänga Ringhals 1 och 2, så medgav en miljöpartikelkälla till Aftonbladet: den strategi vi har haft har varit att göra det dyrare med kärnkraft för att på så vis få bort den. Kärnkraften gavs aldrig chansen att konkurrera på lika villkor. Vindkraften hade länge dopats med subventioner, det så kallade elcertifikatsystemet, medan kärnkraften straffbeskattades, trots att den bidrar med avgörande systemnyttor i elsystemet. Läget för kärnkraften blev till slut så akut att ägarna hotade att lägga ner all kärnkraft till år 2020 om inte effektskatten togs bort. Visserligen hade det krävts dyra investeringar för att driva vidare reaktorerna på grund av nya säkerhetskrav i spåren av Fukushima-olyckan. Men om den politiska viljan hade funnits skulle det knappast ha varit ett avgörande hinder för fortsatt drift. Åtminstone inte för alla fyra reaktorerna. Socialdemokraternas försök att gömma sig bakom marknaden i kärnkraftsdebatten, det är märkligt på flera sätt. Det handlar inte bara om att marknaden i fråga är kraftigt snedvriden genom politiska beslut. På andra samhällskritiska områden talar sossarna tvärtom behovet av att ta tillbaka kontrollen från marknaden. När det gäller skolan exempelvis så är man djupt kritisk till hur friskolor får en gräddfil på marknaden, trots att de inte bidrar med några systemnyttor, såsom att alltid ha ledig kapacitet. Det är inte rimligt att de får lika hög skolpeng som de kommunala skolorna, heter det. Men på energiområdet så försvarar man istället marknadens free riders. Vindkraften har i grunden samma roll i energisystemet som friskolorna har i skolsystemet. De avkrävs inget ansvar för att helheten ska fungera när det inte blåser. Ändå får bolagen samma pris per kilowattimme som kärnkraften. Slutligen är lönsamhetsargumentet underligt, eftersom det handlar om regeringens mest prioriterade område, nämligen klimatomställningen. Elbehovet kommer troligen att fördubblas till år 2045. Sverige kommer att behöva kopiösa mängder fossilfri och stabil el om vi ska klara elektrifieringen av samhället. Varför tar sossarna då på sig snåla hatten just när det gäller kärnkraften? Med triumferande min undrar ansvarig minister vilka ur näringslivet som är beredda att ta kostnaden för att bygga ny kärnkraft. Tja, vad sägs om staten självt om det skulle krävas? Om man menar allvar med att klimatkrisen är akut, kan det väl inte reduceras till en kostnadsfråga? Eller för den delen en prestigefråga? Socialdemokraterna har styrt in i en återvändsgränd när det gäller kärnkraften. Det borde de kunna medge de allvarliga missbedömningar som har gjorts och ta chansen att tänka om nu när MP har lämnat. Ja, visst skriver hon jäkligt bra, Anna Dahlberg. Jag hänvisade ju häromdagen till Björn Gillberg som på 20 minuter sågade regeringen och energipolitik, vindkraft och allt annat. Han gjorde shish kebab utav hela ämnet på 20 minuter i en underbar upphackning. Lägg hans inlägg tillsammans med Anna Dahlbergs text här
så ser vi att det är fullständig katastrof. Vi ser direkt och klart varför arma Sverige och framförallt de arma vanliga medborgarna nu tyngs ner av de mest drakoniska kostnader för att kunna värma upp sina hus, kunna köra ungarna till skolan i sina bilar och så vidare. Ni vet precis hur det ligger till. Att landet ska förfulas med tusentals stora vindsnurror som räcker 8-10 år, inte fungerar när det är kallt och heller inte går att destruera när de är slut. Även om man är sosse och vänster, varför är man så fullständigt och totalt avkopplad och avhängd från verklighet? Fakta, sanning, logik. Mina tre ledord i livet. Tänk om några politiker också hade samma mantra. Tack för idag. Hej.